jag ner stolen. Det är en systerskjuts. Okej. Vi ser vi söta. Varför kan jag inte titta på? Ja, men du ska inte kolla på den, du ska kolla in i den, okej? Mm. Kolla in i kameran. Ja. Hej allihopa. Hej. Det här är Ibo, det är min lillebror. Han är min halvbror. Hur gammal är du, Ibo? 6. Han är 6 år, han går i, vilken klass går du i? Nollan. Gillar du skolan? Ja, lite. Lite, mm. Idag, Ibo, vad ska vi göra idag? Sminka Tova. Mm. Han ska sminka mig och han har sagt att han är väldigt duktig på det, så att jag tror på honom. Okej, men då kör vi igång då. Här är min halvbror och jag har 200 bröder också, men de... Jag skulle aldrig lyckas få med dem på en sån här video, så vi får köra med honom, okej? Okay? Han är skitbra. Okej, men då kör vi. Vad ska vi börja med? Den här kanske? Nej, den Nej. Här. Ska du börja med ögonskuggan? Mm. Ja, jag ska ta... Ja, jag ska ta grön och ja. Så blå. Mm. Mm. Och han ska göra en ögonmakeup på mig då som kommer vara jättefin. Ja. Okej, ska vi sätta igång då? Ska jag blinda kanske? Ska jag ta det här uppe? Mm, ta vad du vill. Det är ögonskugga. Så han tjuttar mina ögonskugga. Han bara... Ibo, håll så här när du tar den, så du tar den på den platta sidan så får du mer färg. Ja, men vad bra att han lyssnar på vad jag säger. Aha. Så. Mm. Jag kan inte tro det. Då tar vi det här. Alltså sluta andra på mina hand. Okej, förlåt. Nej, jag måste ta med. Mm. Du vet, det är olika färger och blå, så du kan ta en ljusare blå också. Nej, den är för större och allt. Mm. Annars är det inte fint. Nej, okej. Okay. Mm. Är du riktig makeup artist? Mm. Den är ju häftig. Mm, den är jättehäftig. Mycket, mycket, mycket. Okej, okay. Han tjuttar mina ögonskuggor. Okej! Okay. Vad tycker du, blir det bra eller? Mm. Okej, okay. Då ska vi fortsätta då. Ja. Vad ska du nu ta? Ska du göra mina ögonbryn lite finare kanske? Nej, det ska se ut så. Det är jättefint. Tack. Och så nu läppstift. Ska du ta läppstift nu då? Mm. Okej, okay, rött eller rosa? Rött. Mm. Okej, okay, han kör rött läppstift. Så här mycket ungefär kan man ta. Ja. Och varför ska man inte vrida upp den helt? För att då kan den gå i sönder. Och det är inte bra. Ja, så om man vrider upp helt och tar typ på munnen eller typ någon annanstans. Mm, då kan den gå i sönder. Ja. Så man ska ta upp typ så här eller så här. Mm, makeup tips från Ibo. Jag får sitta här. Ska jag le eller ska jag... Men vad stilla. Okej, förlåt. Tjuttar jag dig? Ja, du tjuttar mig. Nej, här är okej, tjusar du. Mm. Det är det perfekta julläppar. Vänta. Kolla nu ska jag fylla i hennes kindben. Mm. Jag ska fylla i mina kindben så att de kan här. Och så ska man ta ganska mycket. Mm. Det är jättebra att ha mycket färg. Ja, jag tror det räcker till dig, Ibo! Andra hållet. Ja. Vad tycker ni? Ska vi ta i pannan också, ja? Det är bra, för det får ju pannan att se lite smalare ut. Nu ska jag ta hennes kindben. Råskett. Råskett. Ja. Alltså då behöver jag så mycket. Ska du visa vilken färg vi har på råskett kanske? Mm. Och det är rosa. Mm. Mm.
väldigt fint. Lite somrigt och sådär. Mycket, mycket, mycket. Ganska mycket. Ja. Rosa, andra hållet. Rosa. Och så inga tolv. Vill du kolla i spegeln? Har du din spegel då? Jag hade den lilla spegeln. Nej men oj vad vackert det blev. Hon har köpt den på H&M. Och var ska du ta den någonstans? Och så öppnar den. Här. Ibo, man skruvar upp den. Ja, ja, visst. Blir du nöjd med eyeliner? Ja, men det ser lite konstigt ut med dig och det. Ja. Jag ska ta ett rött och ett svart. Ögonbryn. Ögonbryn. Japp. Så då börjar vi med svart. Du vet att ögonbryn ligger här. Förlåt. Han ska ta rött också efter för att framhäva ögonbrynen, va? Så att det blir finare. Ja. Jag får hålla det. Då var vi färdig. Okej, okay, vad har du gjort med mitt ansikte för att få det så här vackert? Ja. Jag kommer att äta ihåg. Nej, men det är ju tur att vi spelar in då. Så här ser det ut i alla fall. Tycker du att jag kan gå ut så här? Hade jag kunnat gå till skolan så här? Eller på en fest? Ja, men inte med så där och det sånt där. Men nästan. Ja, om det här blivit fint. Tycker du inte att du gjorde det fint? Nej, men inte med dig och dig. Kan jag få en puss? Hej då allihopa! Hoppas hejdå, ni ska hejdå, hejdå! Ha en bra kväll och godnatt! Godnatt! Oh god. Too sexy for my love. Too sexy for my love.